En riktigt rockig sak, All Against All med The Haunted förstås. Peter, var det inte lite... En riktigt härlig rockig sak där, The Haunted med All Against All förstås. Peter, ja. Du, var det inte lite läskigt att stå där och mima inför alla de här människorna? Det var jätteläskigt. Det var det, va? Nej. Nej, men det kändes, men liksom, du måste stå och agera och leva ut och så ska alla bara stå och titta. Känns inte det lite konstigt? Nej. Det? Nej, det hade nog kanske känts konstigt när jag var 18, tror jag. Men det har vi gjort det så många år. Ja. Det är ju, de som kom och var med där, det var ju våra fans. Det var ju liksom, det är ju familjen. Så det är en annan sak. Det är inte som att det är vilt främmande människor, för det är de. Utan det är ju, ja, det är vi. De är lika mycket med i bandet som vi är. Var det någon som skadade sig? Ja. Det var det faktiskt. Det var massa, det var ett par riktigt stygga skrubbsår. Och sen så... Jag kunde inte gå efteråt överhuvudtaget. Jag var helt förstörd. Jag hade ont i exakt hela kroppen. För jag hoppade omkring som en jävla idiot i... Vad var det? 14 timmar i sträck. Kan du inte berätta lite om er video No Compromise? Ja, jag vet inte vad som är att berätta om den. Vi fick en väldigt smal budget ifrån vårt skivbolag. Som sa att ni får de här pengarna men inte mer. Och först blev vi ganska sura och sen vad fan också. Hur ska det här gå till? Hur ska vi kunna göra någonting med det här? Så till slut så kom man på att om man gör en detaljvideo. Som är reklamfilm om ett koncept. Vad är tufft med metal liksom? Ja, men det är tufft med så här knutna nävar. Det är tufft med feta ackord. Det är tufft och så här. Det är coolt med svett. Du verkar ha sånt otroligt behov av att uttrycka dig. Var kommer det ifrån? Det vet jag inte. Jag tror att jag är lite obalanserad mellan öronen. Så att jag måste skapa någonting. Och för att känna att jag gör rätt för mig på något konstigt sätt. Och så tycker jag det är helt gränslöst jävla roligt att skriva musik och spela musik. Det är det absolut bästa jag vet. No way, no!